särskilda lösningar går väl till exempel att nämna Sofia station som kommer att ligga 100 meter ner under marknivån med en station där vi har inte rulltrappor utan bara hissar upp som då även används vid en eventuell utrymning av stationen. Så det är inte testat förut i Sverige på det sättet. Så att det kan man säga, det är en ny lösning som vi har på den platsen. Till varje station så har vi en arbetstunnel där vi då tar in mer eller mindre alla saker som kommer in eller ut i tunnlarna går den vägen. Och mynningen då på arbetstunneln har vi försökt att lägga på ett ställe där vi är nära ut till de stora allmänna vägarna. Så att vi, och att vi även har platser som vi då kan ta i bruk för etableringar, upplag med mera. Det kommer mycket att bli utförande entreprenader och det har med flera olika saker att göra. Dels är det den här tillståndsprocessen som vi är inne i där att vi måste beskriva den anläggningen vi ska bygga på ett ganska långtgående sätt. Och sen så har det också med en riskfördelning att göra när det då handlar om mycket underjordsarbeten så är det svårt att beskriva de exakta förutsättningarna för att kunna lämna ett totalentreprenadpris. Thank you.